God morgon. Ja, jag är inte världens mest morgonpigga människa. Men nu är det äntligen dags för säsongens första tävling. Så ni får hänga med oss ner till Täby i Stockholm idag på diskotävling. Jag håller på och fixar det sista med kamerorna och sådär som jag ska filma finalerna med. Så får vi se hur mycket finaler jag faktiskt filmar idag. Jag kommer inte riktigt ihåg hur bra den här hallen är för grupp och sådär, men jag ska kolla. Och sen så kan jag bara berätta att det kommer inte att bli sådär jättemånga tävlingar som jag kommer åka på faktiskt den här terminen. Där jag faktiskt bara är tränare. Jag ska döma ett par stycken, men annars så kommer jag bara åka på den här och på VM faktiskt. Så att det kommer tyvärr inte bli sådär jättemånga tävlingsvloggar eller filmer från tävlingar. Bara så att ni är medvetna om det. Känner du inför tävlingen idag, Olivia? Landade känslor kan man säga. Nej, men det ska väl... Det är väldigt kul att komma igång. Men... man känner sig inte riktigt redo. Nej. Inte jag heller. Men vi får se. Det blir en liten testomgång. Mm. Som vanligt så har vi bara två par med. Ja. Det är Olivia och Amanda och så är det Felicia och Sigrid. Så vi får se hur det går. Du drev så inte. Johannes bara, kan inte du filma när jag dabbar? Så dabbar du. Tuva gör inte sånt. Jag sminkar. Burn! Oh.
Elin, för att jag känner att jag... Ni saknar mig på den här kanalen. Jag fattar inte vad det är som är så svårt. Det går inte. Här är Oliva som har sina herrkovert. Eller vad heter det? Åh gud vad gott. Alltså den här fokusen. Nej, jag ska få till tävlingar. Här är Di Gunilla. Åh, oh, min mamma Sita, seniorita, och de där. Där och pinglar lite. Hej! Take over! Vänta, varför representerar du och jag Sverige? Start VM! En tränare som gör sitt arbete rätt. Kan man swisha i kafeteria? Ja! Filma oss då. Love moment. Bam, bam, bam. Elin, Elin. Dryg humör. Och modell.